Hej allihopa, välkomna till en annan video. Idag jag ska äta i Sveriges största kebabtallrik! I Sveriges fucking kebabtallrik! Let us see! Jag kommer klara det, jag lovar! Utmaning på 3 minuter! Gå in, like video, kommentera videon och prenumerera på kanalen! Ja, nu börjar vi! Wow! Du behöver Jesus. Wow! Oh!
Jag klarar det. Jag kommer inte kunna orka mer. Tack så jättemycket. Har ni bra? Nej, jag menar, tack för att ni har kollat. Jag kommer inte orka mer. Jag kommer inte orka mer. Men till nästa video jag kommer orka, jag lovar. Nästa videon jag kommer klara. Nästa videon, vad ska jag äta? Ni får skriva där nere på kommentarer.